اما شو بدهم بيصيروا عماي بتنام شو بدهم صوت طيب اذا كده مشكل ما ستغوروا ماشو تيم اما شو بدهم بيصيروا عماي بنسولة هنا شو بدهم صوت طيب شو اذا كده مشكل ما ستغوروا ماشو Est-ce que j'ai mené à la maison? Thank you.
man ska se vad man på dig gör bara då. Ja, schemen så då bara för mig du. Det är inte man piska då var mot skit det med mig. Ja, schemen så då bara för man ska se vad man på dig gör bara då. Det är inte man piska då var mot skit det med mig. Hmm.